anledningen är så enkel att ingen har skapat det. Normalt brukar jag tro att gå kring bottar och sånt som skapar dem, eller som skapar den som har gjort det. Så vad man gör, jag har lite specialgrejer uppe, men vad man gör här det är att man... det att man får skapa den då. Så då har vi honom också säger jag skapa. Så nu har vi en data. Då ska detta vara ett justitieråd fött mellan de här två dagarna. Så då är det en instans av människa. Det är en man. Och vi har födelse. Datum. Och vi har ett födelseort. Och vi har ett dödsdatum. Om jag har ett yrke eller en jurist. Så. Så då har vi någonting. Vad man kan göra sen det är att man kan gå och titta på den här personen då. Om vi har en bättre källa. Fanns det några källor i artikeln? Svenskan, vem är det? Libis. Men om vi tar Olof Bergqvist. Så har vi någon gubbe här och han dör då 1991. I Lund. Så då är det ju troligen fel i artikeln, va? Så det tar jag nere i... Lägger in den här så får den personen som... Om döda i Danderyd så brukar man kunna hitta dem på fina gravar. Går vi titta på dem då kanske? Nej men det skapas oftast av små robotar eller någonting. Nu blir det väl fel här. Bergqvist. Inte.
Det är lite udda. 30 december 1991. Ja, jag får leta reda lite. Ja, jag har inte alla. Ja, men det får jag kolla. Kanske kan jag hitta på svenska grafer. Sen finns det genealogiska föreningar också. Ja, men så är det. Så nu skapat och då får man väl fylla på den där nere. Jag fyller på med STB. Jag kan ju visa hur det går till. Eller hur jag vill göra det. Jag har ansökt om att få en egen property i Wikidata. Men då har vi ju 30 december tror vi inte på då. Där har vi ingen källa. Och oftast är en andrahandskälla som svensk. Det var boken då. Den brukar vara korrekt. Det är min erfarenhet. Det är oftast folk som har på med släktforskning som gör den där. Så vad vi har det, så jag brukar ta den. Brist på annat. Så den född i Lunds stadsförsamling. Och stadsförsamlingar har vi icke inlagda. Så då kan man ha anges i svensk när jag hämtar den här. Och sen så brukar jag sätta ett named as. Tanken är att vi ska få ett unikt ID för den här. Och då kommer det bli personnummer. Och i vissa så finns det inte personnummer, så då blir det namn. Och då kan man använda det här för att identifiera personen, i min tanke på sikt. Så här specialfixar så kanske jag copy, då kopierar jag över född där. Och sen så döds, så säger vi att den där är sämre rankad. Vi tror på den andra tills det finns ett... bättre källa på det. Och sen så har vi väl dödsort. Och då har vi Danderyd där. Och sen så kopierar jag över den här referensen och den här specialgadgeten jag har. Så går jag till den här sidan som har, så får jag det här då, och då får vi länka här nere att Sveriges Dövo var den som. Och det beror på att jag har aktiverat den här finessen, jag tror på franska. Så lägg till faktaball om det inte finns. Det som är bättre att göra tycker jag, för jag tycker det ska vara samma i vilken data och så vidare, det är att man lägger till den på sidan. Att man lägger till faktaball. Biografi-VD. Sådär. Och då kommer den också upp direkt. Och vill man då ändra i den, så går det att skriva över genom att man går och tittar på hur de här taggarna ser ut. Så kan man skriva liksom, vill man ha ett annat namn eller något. Det är bättre om det är samma, va? Om det där funkar utan nummer.
Kanske gör det. Ja, då blir det exakt så. Så det är inget konstigt. Men det är ju trevligt att det finns samma här som samma där. Och sen att vi kan börja matcha mot olika register och sånt. Och hitta. Eller, så blir ju det mycket, mycket trevligare. Men jag låter den som gör den här artikeln bestämma om det ska finnas med. Så då gör vi ingen ändring. Mm.